Ja, Robert Hammarstedt, du är tillbaka i spel efter en längre tids frånvaro. Du gjorde ditt första inhopp nu senast mot Bollnäs. Hur känns det att vara tillbaka? Jättekul. Det har varit länge, lång rehab här, så att det är väldigt kul att vara tillbaka. Och om än kanske inte toppformen är där, så är det väldigt kul att vara tillbaka. Är det långt kvar till toppformen? Det kan gå fortare än vad man tror ibland, men det gäller att få några minuter i benen så kan det gå fort. Men ja, men jag känner mig gott slagen då. Har du legat i hårt mot träningen nu när du har varit borta? Ja, absolut. Man får det positiva med att vara skadad är att man blir starkare, så det tar jag med mig. Hur har det varit att stå på sidan och kolla när laget har spelat? Har det varit jobbigt? Ja, jättejobbigt. Nervöst. Man lever sig in i matcherna ändå och kan liksom inte påverka. Så. Och sen som på sidan när man är expert så då ser man ju det. Allt man borde göra rätt, så får se om jag är felfri då. Extra skönt att det kanske har gått ganska bra för laget. Ja, jättebra. Vi har fått en bra start här. Om än kanske inte prestationsmässigt så har det varit så bra, men vi har gott mod här och mycket självförtroende, så att det tar vi med oss. Nu till helgen så väntar en väldigt lång bortamatch. IFK Östersund borta. Hur går tankarna inför den matchen? Det är kul. Komma hem till Östersund igen för mig. Och lång bussresa, men det är... Förra året flög mycket. Jag tror att det kan vara lite gott för oss att sitta i en buss också. Och komma ihop som lag. Ja, men det blir kul. Sova över natt här och spela lite kort. Hur förbereder man sig inför en sån lång bortaresa? Det gäller bara att dricka. Dricka mycket. Och noga med att stretcha och få utslaget ur benen när man kommer fram. Så ska det inte vara några problem. Så här. Men ja, det var bra förutsättningar att kunna sova över. Så. Har du bra koll på bortalaget? Nej, det ska jag inte säga att jag har, men jag har ju bott där, så att visst känner man igen några spelare där, och det ska bli kul att träffa några och skratta lite och sådär. Ja, men det ska bli kul att se dem. Jag vet inte riktigt hur de står sig nu, men ja, vi får se. Jag önskar stort lycka till i helgen. Tack så mycket.